Den senaste predikan så gick vi igenom då klimaxet av dialogen mellan Jesus och judarna. Vi fick se Jesus löfte om att vi inte kommer få se döden om vi bevarar hans ord. Vi fick även se Jesus tydligt visa sig själv som jag är, den gudomliga titeln. Och att han har alltid existerat, till och med innan Abraham själv. Och det här fick judarna att vilja mörda honom. Men han lyckades gömma sig ifrån dem. Idag ska vi läsa då ett nytt kapitel. Vi har hamnat nu i Johannes evangeliet kapitel 9. Det här kapitlet handlar då om Jesus sjätte mirakel i Johannes evangeliet. Låt oss då läsa Johannes evangeliet kapitel 9, vers 1 till och med 5. När Jesus kom gående såg han en man som hade varit blind från födseln. Hans lärjungar frågade: Rabbi, vem har syndat så att han föddes blind? Han själv eller hans föräldrar? Jesus svarade: det är varken han eller hans föräldrar som har syndat, utan det har hänt för att Guds verk skulle uppenbaras på honom. Så länge dagen varar måste vi göra hans gärningar som har sänt mig. Natten kommer då ingen kan arbeta. När jag är i världen är jag världens ljus. Så lyder Herrens ord. Så, vi har nått fram alltså till kapitel 9. Och det handlar då, hela kapitel 9 handlar om det sjätte miraklet i Johannes evangeliet. Jag vill att ni ska förstå en sak. När Johannes beskriver dessa mirakel, det är inte bara för att visa att Jesus gjorde häftiga ting. De är inte heller enbart att försöka visa att Jesus hade en gudomlig kraft. Även om det är faktiskt en väldigt viktig aspekt. De här miraklerna som Johannes väljer ut i Johannes evangeliet, det är mirakel som inte bara visar gudomlig kraft. De visar Jesus identitet, hans karaktär. Sättet de här miraklerna utförs lär oss någonting om Jesus. De har en djupare symbolisk mening än bara en häftig syn som skedde. Och jag har redan försökt visa er nu under hela den här serien. Alla de här miraklerna har ju en djupare mening än bara vara häftiga ting. De har ju en djupare andlig mening som jag har säkert märkt. Jag har försökt visa det varenda mirakel. Så därför, syskon, jag vill att ni ska, när vi läser särskilt Johannes mirakel, försök se: vem är den här Jesus? Och hur kan vi lära känna honom djupare genom detta mirakel? Vad säger detta mirakel om honom? Idag däremot kommer vi inte ens börja med miraklet. Jag kommer inte ens beröra miraklet. Jag har istället valt att gå in lite djupare på lärjungarnas frågor till Jesus och Jesus svar på frågorna. Så lärjungarna frågar Jesus och de frågar: vad är det som har orsakat den här mannens blindhet? Är det hans föräldrars synd eller är hans egna synd? Det var tydligen vanligt i den tiden att tro att en ond händelse, en sjukdom, en tragedi, det ansågs som ett straff mot föräldrars synd. Så man kunde se det som att Gud straffar hans föräldrar genom att låta dem få ett barn som är blind. Så det var så de tänkte. Det är kanske därifrån han blev blind, på grund av hans föräldrars synd. Att de hade gjort någonting ondskefullt och att Gud straffade dem genom att ge dem en son som är blind. Men sen så undrar de om det var kanske hans egna synd. Och då är det ändå lite konstigt att det är så. För hur kan han ha hunnit synda innan han föddes? Jag läste lite kommentarer och det visar sig att det fanns vissa judar som trodde att själar kunde migrera mellan kroppar. Det är lite idén av reinkarnation faktiskt. Och det kan vara så att lärjungarna kanske tänkte och undrade att den här mannen syndade i sitt förra liv. Och att det livets själ kom nu i en ny kropp. Och kroppen blev sjuk på grund av synderna i det förra livet. Väldigt likt reinkarnation helt enkelt. De kanske tänkte att det var därför han föddes blind. För i hans förra liv så syndade han mycket och var en ond man. Men det finns andra teorier också på vad det här skulle kunna innebära. Vissa menar på att av de här judarna, de tänkte att
att barn redan när de är i mammas mage kan synda. Så de tänkte, det kanske var så att den här personen hade syndat i sin mammas mage och därför fötts blind. Så det finns olika teorier på vad egentligen menas med att han kunde födas blind och det var på grund av hans egna synd. Jag tänker inte gå in mer djupare på det här. Jag tycker däremot en sak är väldigt viktig att poängtera. Lärjungarnas fråga har en antagelse. Hans sjukdom måste bero på grund av synd. Det var deras antagelse. Frågan var det hans föräldrars synd eller hans synd? Så i slutändan, de undrar bara vem synd det är, men för dem, den här sjukdomen kan inte komma om inte det fanns synd. Hänger ni med? Det är egentligen roten vi ser här. Lärjungarna frågar en fråga på ett sådant sätt där de antar att den här mannen, antingen hans föräldrar eller han, måste ha syndat. Synd måste ha existerat för att han ska bli sjuk. Det här bör påminna oss om en annan berättelse i Bibeln. Ni som har läst berättelsen om Jobb. Jobb och hans vänner. Hans vänner kommer ju och de pratar väldigt mycket med Jobb. Och de försöker trösta och de försöker ge olika synfallsvinklar. Men det fanns en sak som alla hans vänner hade gemensamt. Och det var, anledningen du har dessa lidanden är för du har syndat. Det är på grund av synd du lider. De kunde inte tänka något annorlunda än det. Det måste vara på grund av synd du lider så här mycket. Det här tankesättet att lidande och sjukdom är ett straff från Gud, det rotar sig egentligen i en ganska låg syn på Gud. Och bara som ni vet, det var inte ens bara Jobs vänner som tänkte så. Jobb själv tänkte så. Jobb själv, han sa, varför har jag fått så mycket lidande? Jag har ju inte syndat. Han har samma tankesätt som dem. Jag har inte gjort något fel, Gud. Varför låter allt det här hända mig? Jag har ju inte syndat. Så för honom är det fortfarande att det är synd som bara kan leda till lidande. Men om jag lider, jag vet ju att jag inte har syndat. Varför ska jag straffas? Det här är ju konstigt. Så märker ni att de har en tankesätt av Gud. De kan inte ens föreställa sig att Gud kan ha andra syften med lidanden än bara straff. Det här är deras problem egentligen. De har en felaktig syn på Gud. De kan inte ens föreställa sig att vår Gud är mycket visare än oss. Och han kan ha mycket andra, godare anledningar att låta lidande ske än att bara straffa. Men syskon, det här är egentligen inte deras enda fel. Det är inte bara att lärjungarna, Jobb och hans vänner tänker för lågt om Gud. Det är inte bara att de har dålig teologi. Jag skulle argumentera att det finns ett djupare problem i deras tankesätt. Det finns någonting djupare rotfel i detta. Och vad är det? Jag skulle argumentera att det djupare felet de har är att de kan inte föreställa sig någonting mer värdefullt, någonting högre än deras kötsliga eller naturliga tillfredsställelse. Deras högsta ändamål var kötslig njutning, inte andlig njutning. Låt mig förtydliga vad jag menar med det här. Om ditt tankesätt är att det högsta syftet med dig är att du ska må bra och ha det bra kötsligt, kroppsligt, naturligt. Då kan ingenting som går emot ditt kött innebära gott för dig. Varenda sak som minskar din kötsliga glädje, din kötsliga njutning, kommer att ses som en förbannelse om det högsta du har är det kötsliga. Med andra ord, det är en omöjlighet att se lidanden som en välsignelse om köttets välmående är det absolut viktigaste som finns. Förstår ni vad jag menar här? Idén är, om det viktigaste i mitt liv är att mitt kött ska må bra, det finns ingenting viktigare än det,
då kommer alla lidanden ses som förbannelser. Per definition. Jag skulle alltså därför argumentera att grundfelet, roten i felet här hos lärjungarna, hos Job och hans vänner, det var att de var väldigt kötsliga. Det enda de hade som deras högsta ändamål var deras kött. De kunde inte förstå att människan har ett djupare ändamål, ett andligt ändamål. De kunde inte se att det finns någonting i det här livet som är mer värdefullt än kötslig njutning. Och det ledde till att de inte längre kunde se lidanden som en gåva. De kunde inte se det längre som en välsignelse. För köttet var allt de hade. Kötsligt lidande för dem är alltså det största straffet de kan få. För lidandet förhindrar dem att uppnå köttets högsta ändamål, att må bra. Kära syskon, nu, det kanske är lätt för oss att se på dem och bli så här, åh vad köttsliga de är. Varför är de så jordsliga av sig, så materiella, så kortsiktiga? Det är väldigt dåligt av dem, men låt oss fråga oss själva. Är vi köttsliga eller inte? Låt oss fråga oss själva, vad är vårat högsta ändamål? Är det vårat kött eller våra ande? Vad är det vi prioriterar egentligen? Är vi kötsliga människor eller är vi andliga människor? Svaret på dessa frågor kan ni ta reda på genom att se hur bemöter ni lidanden. Hur ser ni på era lidanden? Fråga er själva den frågan. Hur ser ni på prövningar och lidanden? Är de enbart negativa? När ni lider, vare sig det är sjukdom, eller i ekonomin, eller i relationer till nära och kära, eller kanske till och med psykiskt tillstånd, är det enbart någonting ondskefullt? Om ni inte kan finna någon glädje alls i era lidanden, låt mig då få varna er om att ni är då fortfarande omogna och fortfarande förbundna till det kötsliga. Kära syskon, vi måste lära oss att mogna upp andligt. Vi måste träna oss själva för att se att de här lidanden som vi får utstå formar oss till att efterlikna Kristus mer. Vi måste inse de här jobbiga prövningarna vi får kämpa igenom är inte ondskefulla. De är välsignelser. De är helgande. Vi måste förstå, när Gud tillåter vårt kött lida, så får han vår själ att växa. Gud formar oss mest genom våra lidanden. Och låt mig då ge exempel på hur det här fungerar. Jämför en kristen person som är väldigt rik med en kristen person som är väldigt fattig. Båda är kristna, båda är troende. Jag frågar er, vem av de två tror ni kommer känna av sitt behov till Gud mer? Vem av de två kommer vara mer beroende av Gud? Vilka av dessa två kommer att be mer? Vilka av dessa två kommer lita mer på sin egna kraft? Och vilken av dessa två kommer lita på Guds kraft? Jag tror svaret är ganska självklart. Ni ser det ganska tydligt i vad jag menar. Det är absolut den fattiga som kommer känna av det här mer. Men missförstå mig inte. Jag menar inte att om man är rik, eller om man har det bra kötsligt, då kan man inte förtrösta sig på Gud. Självklart man kan göra det. De båda förtröstar sig på Gud. Min poäng är mer så här. En person som är fattig, som lider, kommer känna av sin hjälplöshet mer än den som är rik. Den som lider känner av sitt behov av Gud mycket mer än den som inte gör det. Är man rik, jag behöver inte vara orolig om vi kommer att ha råd med nästa månads hyra. Jag behöver inte vara orolig att jag kan gå ut och äta med vännerna utan att behöva tänka på att det här kan störa vår ekonomi hemma. Om man är rik,
då är man inte orolig, så orolig i alla fall, över att om man skulle kunna klara vardagen. Eller hur? Men är man fattig, du behöver tänka på de här sakerna. Och när man väl tänker på dem och känner av dem, det kommer leda dig mer i bön. Det gör dig mer insiktsfull om att, min Gud, snälla låt mig kunna betala den här månadens hyra. Det gör dig mer beroende av honom. Det är det min poäng är. Att lidanden alltså får oss att förtrösta oss på Gud mer. Det är därför jag skulle säga att de som lider har lättare att förtrösta sig på Herren än de som inte lider. Men syskon, det är inte bara att man förtröstar sig mer på Herren. Det finns till och med mer välsignelser i lidanden än så. Det är inte bara att vi växer i våra behov till Gud genom våra lidanden. Det är någonting mer som händer. Ni förstår, när vi får utstå lidanden och vi inte förlorar vår tro, utan lyckas tro på honom trots våra lidanden, då visar vi för oss själva och för världen att vår Gud är värd att tillbes även om vi förlorar allt. Även om Gud tar bort vårt hus, även om vi förlorar vår familj, även om vi förlorar våra liv, han är fortfarande värdig att tillbes och glädjas i. Våra lidanden och prövningar blir alltså ett sätt för oss att kunna visa för oss själva och världen vem är det vi värdesätter mest. De blir ett konkret bevis på vår kärlek och glädje i Gud. Och det var ju därför Gud tillät Satan straffa Job. Det var därför Gud tillät Satan skänka hemska sjukdomar och så vidare mot Job. Det var för att Job ska kunna visa sin kärlek till Gud. Det var ju det som var ändamålet. Hela poängen med Jobs berättelse var att Gud tillät Satan göra det här för att bevisa för Satan, men också för Job själv. Vem är det han värdesätter mest? Tillber han Gud bara för att han har så mycket köksliga välsignelser? Är det därför han tillber Gud? Är det därför han älskar Gud? Eller älskar han Gud trots dessa välsignelser? Det är det som är frågan. Men kom ihåg, det är inte att Gud testar det här för att själv veta någonting om Job. Gud vet om Job. Gud behövde inte testa det här. Det är det jag vill att ni ska förstå. Gud behövde inte sända prövningen för att han ska lära sig, okej, låt oss se om Job kommer klara sig. Gud vet om Job är genuin eller inte. Gud vet om Job har en sann kärlek till honom eller inte. Alltså, mina vänner, detta lidande är inte för att Gud ska lära sig någonting. Det är för att vi ska lära oss någonting. Det är för att Satan ska se att vi älskar honom trots det. Det är för att omvärlden ska se att Gud är värdig att tillbes trots våra lidanden. Därför, syskon, jag skulle argumentera. När Gud låter oss få lida, när vi får utstå prövningar, han ger oss en möjlighet att visa vår kärlek. Det är det det är. När han låter oss få lida, ni måste börja träna er själva att börja inse, nu har jag fått ännu en möjlighet att visa min kärlek till Gud. Nu har jag fått ännu en möjlighet att visa min Gud är värdig att tillbes trots mitt lidande. Det är det som vi ska se på våra lidanden. Det är en gåva från Gud. Det är någonting gott i slutändan, trots smärtan, trots lidandet i sig. Jag säger inte att det här är någonting enkelt. Jag säger att det här är väldigt tufft och jobbigt. Och det kommer ske med mycket tårar, mycket sorg. Men i grund och botten det finns en djupare glädje. Och det är glädjen i vår Herre Jesus Kristus. Och det är det jag vill komma fram till i slutändan, syskon. Det här kan synas tydligast i vår Herre Jesus Kristus liv. Ni förstår, för världen, om man frågar en världslig människa, lidandet är det värsta du kan uppleva. Det är det värsta som finns. Det kan inte finnas någonting gott i lidande. För återigen, köttet är deras högsta ändamål. De har inget högre än köttet. Så om köttsligt lidande, om du får köttsligt lidande, då kan det inte vara någonting gott. Men vad vår Herre lär oss,
Och vad han har gjort för oss är att han har vänt upp och ner på den här bilden. Han har vänt upp och ner på lidanden. Han har visat oss att det finns någonting som är mycket, mycket härligare än köttslig njutning. Det finns någonting som är mycket, mycket bättre än köttslig välsignelse. Och det är den andliga, övernaturliga njutningen av Gud. Genom Kristi offerdöd så har Jesus vänt upp och ner på mänsklighetens förståelse av lidande. Från att se Jesus lidande som någonting ondskefullt och hemskt, så har vår Herre visat oss att hans lidande är bland det vackraste, härligaste och underbaraste som har skett någonsin i världshistorien. Det är genom hans lidande han har visat oss sin enorma kärlek till Gud och till oss. Det är genom korset vår Herres kärlek syns som mest. Det är det som är poängen. Han har fått den hemskaste döden till att bli den vackraste händelsen i världen. Det är hans kärleksdeklaration till oss. Det är där vi får se hur Jesus vänder upp och ner på lidanden. Han visar oss att det här är någonting vackert. Det här är någonting härligt. Och det är genom det lidandet som vår Herre har frälst oss och gett oss ett evigt liv tillsammans med honom. Det han har gjort är att han har fått oss att inse att det finns någonting mycket mer värdefullt än köttslig njutning. Och det är vår lydnad till Gud. Vår lydnad till Gud visar vår kärlek till honom. Och det leder oss till en närmare relation till Gud. Och det är egentligen det som vår själ längtar till. Det är varenda människas själ, jag menar alltså inklusive ateister, varenda själ som existerar hungrar efter Gud. Varenda själ som existerar finns till för att finna sin glädje i Gud. Det är dess syfte, det är dess design. Och det är det vi kan se genom det här lidandets offer, att även om våra kött får lida, vår själ kommer närmare Herren. Och det är det som är syftet med vår existens i slutändan. Så låt oss, syskon, kolla på vår Herre Jesus Kristus och lära oss och förstå att lidanden är inte någonting dåligt. Låt oss börja se det som en gåva från Gud. Låt oss börja se det som att han har gett oss en möjlighet att visa vår kärlek till honom. En möjlighet att öka våra himmelska skatter. En möjlighet att växa i vårt behov till honom. Alltså med andra ord, en möjlighet för oss att helgas och efterlikna hans son mer och mer. Nu, jag gick lite långt från texten. Låt oss komma tillbaka nu. Vi ser Jesus besvara deras fråga. De frågade den här frågan om han led på grund av hans föräldrar eller på han själv. Och då svarar han, det är varken han eller hans föräldrar som har syndat. Så Jesus visar oss att anledningen denna man har fötts blind beror inte på någon synd. Det är inte på grund av någon synd. Vad är det på grund av då? Det är på grund av, han säger, det som har hänt är för att Guds verk ska uppenbaras på honom. Vad menar han här? Jesus poäng är, den här mannens sjukdom från födseln, han har fötts blind. Det finns till för ett syfte. Att Jesus skulle hela honom. Förstår ni att Gud tillät honom få födas blind och vara blind i så många år för ett syfte? Att Jesus ska hela honom och visa Guds makt på honom. Nu, det här kanske låter lite oschysst. Ska han få lida så mycket, så länge? Det här är en vuxen man. Han har fötts blind. Han har lidit så länge. Bara för att Jesus ska göra ett mirakel på honom. Alltså är det inte lite överdrivet? Låt mig påminna er, syskon. Det högsta ändamålet för människan är att lära känna Gud. Inte köttslig njutning. Inte vår fysiska syn. Om nu Gud använder en sjukdom eller lidande för att uppenbara sig själv och göra sig själv känd,
Då är det inte oschysst att den här mannen fick lida för Guds uppenbarelse. Tvärtom, det var en gåva som han fick. Den här mannen fick användas som ett instrument för att Guds ära ska uppenbaras för människor. Det finns ingen större gåva. Det var ett privilegium att han fick födas blind. Det var ett privilegium att han fick lida enbart för att Kristus ska upphöjas. För det är mer värdefullt. Alla dessa års blindhet är lätt värd att vår Herre ska få upphöjas. Det är hela poängen. Vår Herres ära är mer värdefull än all kötslig lidande du kan föreställa dig. Det är poängen här. Därför skulle jag alltså säga återigen, det är ett privilegium för denna man att födas blind. Det var inte en förbannelse. Det är en stor nåd av Gud att låta honom födas blind. För det är på så sätt han använder honom som ett instrument att uppvisa sin härlighet på honom. Och det är så ni måste börja lära se era lidanden också, kära syskon. Har ni sjukdomar ibland? Ibland kanske Gud lägger dem för att sedan hela er från dem och visa sin makt på er genom det. Ibland så får vi lida för att Gud sedan ska ta bort lidandet, och så vi tackar honom ännu mer för det. Så att vi prisar honom ännu mer för hans helande och kärleksfulla kraft. Ibland kan det finnas sådana anledningar också med lidande. Det kan vara också att Gud ibland låter oss få lida och få sjukdomar som en tuktan. För att vi ska upphöra med en synd. Det kan vara att Gud ödmjukar oss genom sjukdomen. För att vi ska inte glömma bort att vi är i behov av honom. Min poäng är, jag hoppas ni börjar se, det finns oändligt många anledningar varför Gud skulle tillåta lidande ske för en god sak. Lidanden innebär gott för den kristne. Han använder våra lidanden för hans bästa och vårt bästa. Det är så vår Gud är vis och vacker och härlig. Jesus fortsätter sen. Han säger, så länge dagen varar måste vi göra hans gärningar som har sänt mig. Natten kommer då ingen kan arbeta. När jag är i världen är jag världens ljus. Låt oss bryta ner det här stycket tillsammans, syskon. Så Jesus använder sig av ett vardagligt exempel. Och han försöker förklara andliga ting genom naturliga ting. Ni förstår, ingen arbetar under natten. Nu, i vår tid, det finns folk som arbetar nattid. Jag förstår det. Men ni måste tänka i deras tid. I deras tid, arbeten var ute i fälten. De skulle gå och sköta ett fält. Och under natten, det är kolsvart. De hade inte de här lamporna som vi har idag. Så ingen arbetade under natten. Under natten man sover. Man kan inte arbeta under natten. Den idé av att den här tiden är inte ens möjlig att arbeta. Det tar slut vid natten. Därför blir dagen så mycket viktigare att arbeta på. För det är bara den tiden du har att arbeta. Efter det så kommer en natt och du kan inte längre arbeta. Därför blir då hela poängen är att låt oss utnyttja dagen till fullo. Låt oss inte försumma den tiden vi har att arbeta, för att det kommer komma en tid nu då vi inte kommer kunna arbeta. Hänger ni med igen? Det är hans poäng här. Så han vill visa dem att det är så här det är med min mission. Man kan tolka det på olika sätt, jag kommer förklara det här snart. Men på ett sätt han försöker visa dem att det här är Kristi mission. De måste arbeta och utföra faderns arbete nu när det är ljust, innan det blir mörkt. Sen säger han att han är världens ljus. Det här kan då tolkas på olika sätt. Låt mig förklara. Det ena sättet är att Jesus här profeterar om sin egna död. Just nu när han är med sina lärjungar lyser han. Han är världens ljus. Och det innebär att det är dagtid. Och det innebär att det är nu det är dags att arbeta. Och det är därför Jesus utför mirakel. Det är hans arbete för att uppenbara fadern. Det var hans största mission. Att uppenbara fadern till oss människor. Det är hans mission. Så han uppfyller just nu sin mission genom att uppenbara fadern. Och lärjungarna nu får njuta av hans skinande ljus så länge han är med dem. Men det kommer komma en dag då han dör. Och ljuset kommer inte lysa längre.
Det kommer komma en dag då Jesus dör och lärjungarna kommer hamna i ett förvirrat och förtvivlande tillstånd. De kommer hamna i en stor sorg och de kommer då inte längre kunna missionera utan hamna i tvivel, rädsla och sorg. Så det kan vara det Jesus menar. Han profeterar om sin död här. Att låt oss arbeta nu innan jag dör. Så att ni får, så vi uppenbarar Fadern och uppfyller hans mission. För det kommer komma en tid då ni inte kommer kunna göra det här. Men det finns en annan tolkning. Och jag tror det här är lite mer korrekt att läsa det så. Jesus alltså menar inte att han är världens ljus i bemärkelse bara när han är i jorden. Fysiskt. Utan Kristus som uppstånden kommer fortfarande lysa på den här världen. Och vi alla som är hans lärjungar kommer då kunna arbeta för hans mission i hans rike så länge han låter ljuset lysa. Men sen, när natten har kommit, då upphör arbetet. Det vill säga att den här natten är alltså på ett sätt man kan säga döden själv. Så länge vi lever, syskon, lever vi i sonens ljus. Och så länge vi lever i sonens ljus har vi möjlighet att utföra hans mission i den här världen. Men det kommer komma en dag då det kommer en natt. Då vi dör. Då vi inte längre kommer kunna arbeta längre för vår Herres mission. Poängen är, precis som hur arbetarna i den tiden, låt oss ta tag i den här tiden, dagtiden, och arbeta väl innan natten kommer så vi hinner klart med vår mission. Den inställningen ska vi kristna ha i våra liv idag. Låt oss arbeta för vår Herres rike innan vår död kommer. Så jag skulle argumentera, syskon, därför låt ingenting i väg, hamna i vägen för er tjänst för Kristus. Ni måste förstå, Jesus ger oss en bild här som ger oss en känsla av att det är ont om tid. Vi har inte all tid i världen. Den här solen kommer inte lysa för oss för evigt. Det kommer komma en natt. Det kommer komma ett slut. Därför försumma inte den tiden ni har. Ni har fått ett uppdrag av vår Herre att uppenbara hans härlighet till hela världen omkring er. Ta vara på det här uppdraget väl. Låt den inte sättas på andra plats. Låt det inte finnas någon annan prioritering än vår Herres mission. Vi får inte tänka, jag ska nu fokusera på min karriär. Låt mig fixa till en familj. Och låt mig försöka ha lite mer ekonomisk stabilitet. Sen ska jag börja tjäna Herren. Jesus ger oss inte tillåtelse för ett sådant tankesätt. Det är inte den bilden vi får se här. För natten kommer. Natten kommer, syskon. Vi kommer inte leva för evigt. Och vi vet inte när vi dör. Vi kan dö imorgon. Vi kan dö idag till och med. Vi kan inte tänka, låt mig först göra klart det här, sen ska jag tjäna Herren. Det är en okristen anda. Det finns tyvärr många som tänker, jag ska bara göra det här först, sen ska jag börja tjäna Herren ordentligt. Den inställningen är inte tillåten för kristna. Den inställningen visar att du har inte Gud som din högsta prioritet. Den visar att du bryr dig mer om den här världen än den kommande världen. Och i detta, jag vill också även bekänna själv och prata lite om ett exempel på mig själv, hur jag har misslyckats i den här fronten. Jag kan inte räkna hur många gånger jag har sagt, jag ska läsa Bibeln, men först jag ska bara läsa några mejl och bara vila lite och scrolla lite på Facebook. Och sen ska jag börja läsa Bibeln. För att sen inse, jag är nu för trött, klockan är för mycket, jag måste sova. Jag kan inte räkna hur ofta det har hänt mig, tyvärr. Och jag kan tänka mig att jag faktiskt inte är den enda som har känt det här. Hur många gånger har vi inte planerat att be, planerat att läsa Bibeln? Men vi säger så här, men låt mig bara göra klart den här saken. Låt mig först scrolla lite på Facebook. Låt mig först kolla lite på YouTube. Låt mig först få vila för att sen göra det. Och sen inser, oj, nu har jag ingen ork längre. Nu är klockan för mycket. Nu måste jag sova.
Kära syskon, låt oss träna vår självdisciplin. Låt oss inte falla för våra egna lögner om att vi ska bara göra en sak och sen prioritera Gud. Låt oss istället prioritera vår andliga liv först för att sen göra vardagliga ting. Låt oss prioritera rätt i våra liv och verkligen få gjort det viktigaste vi har, vår relation med Gud först och sen arbeta med det vi har i den här världen. Innan jag avslutar dagens predikan, det finns ytterligare ett sätt som man kan förstå Jesus analogi. Jesus säger att han är världens ljus och han lyser. Han är ljuset som skiner i världen. Tiden då det är ljust kan tolkas som att det är tiden då du är erbjuden frälsning och kan fortfarande påverka ditt öde. Men det kommer komma en tid då detta ljus inte längre lyser. Det kommer komma en tid då det blir natt och du inte längre kan förändra ditt öde. Min vän, är du fortfarande velig kvar i din synd, så vill jag uppmana dig med varje fiber i min kropp. Snälla, omvänd dig nu innan det är för sent. Ta emot ljuset från vår Herre som han lyser på dig just i denna stund och be honom att frälsa dig. Låt det inte gå en dag till om du fortfarande inte har omvänt dig till vår Herre Jesus Kristus. Ta emot hans ljus, för du vet inte när det kommer bli natt. Du vet inte när du kommer dö. Du vet inte om du kommer dö kanske idag och då inte längre kunna ändra ditt öde. Du har möjlighet nu att göra det, inte efter döden. Så be om förlåtelse nu innan det är för sent. Se på hans ljus som han låter sig lysa på dig idag och dröj inte med din omvändelse. Och jag vill även förtydliga en sak. Jag säger inte bara det här för att du ska undvika straff. Jag säger inte bara omvänd dig så du slipper hamna i helvetet. Det är inte det jag menar. Det är en av välsignelserna vi får. Men det är inte min poäng egentligen. Vad jag försöker säga till er, det här livet är meningslöst utan att ha en relation till honom. Det är bokstavligen meningslöst. Det finns inget syfte utan honom. Det är tomt. Det är ruttet att ha ett liv utan att lära känna sin skapare. Det här livet är inte värt att levas om man inte känner honom. Och jag vill att det är det ni måste inse främst. Inse att när ni älskar honom och tror på hans frälsande budskap, det är så du faktiskt lever det här livet. Det är så du blir levande. Det är på det sättet du faktiskt tillfredsställer din själ. Det är det enda sättet för din själ att nå fullkomlig tillfredsställelse. Ingenting i världen kan ge dig den glädjen, den ron som finns i Jesus famn. Så min vän, det finns bokstavligen ingen anledning att fördröja din omvändelse. Det finns ingen anledning alls att dröja. Snarare tvärtom. Du har all anledning i världen att omvända dig redan idag. Så jag vädjar igen. Omvänd dig. Omvänd dig och sätt din tro på honom så du kan få vad din själ längtar till. En gudomlig relation till den treenige Guden. Amen.